Ja, Jesper Karlberg här från De Röda. Ni hade ju en riktig golottning i fjol på pappret. Var det en besvikelse att det tog slut i kvartsfinal? Ja, det är klart att det är. Men vi är lite för gubbigt lag. Det fyra baksidor drogs innan kvarten och med fyra killar borta så är det svårt att prestera som man ska. Så. Tråkigt, men hade vi varit hela så hade det varit ännu mer besviken. Kändes det på förhand som att ni skulle kunna gå till final och rent av ta titeln, eller? Till final kändes som att vi skulle kunna ta som fick vara hela. Och sen mot Hammondal för mött Salming så hade det kunnat gått. Vi hade väl inte varit favoriter, men en av tio skulle vi ha vunnit i alla fall. Hur bra är De Röda i år? Har ni fått behålla samma trupp och är det samma tagg i år, eller vad är det som gäller? Lite ändrad trupp. Vi har tagit in André Nyberg som kille. Löpstark. Löper nog mest av alla. Och sen tjejsidan är fortfarande lite oklart. Linnea och My vi hade förra året är inte kvar. Vi har kvar Frida och sen så har vi några tjejer på gång, men inget spikat än. Men annars så här ser det ut som vanligt. Och vad är förväntningarna inför året? Ja, jag vet inte vad man kan säga. Man vill alltid vinna. Och man är väl nöjd om man tar sig till kvartssemi. Mindre än så blir man lite deppad. Kommer Addes baksida att hålla i år? Väldigt tveksamt. Väldigt tveksamt. Kanske ett tag. Vi får se till så att han inte löper så mycket. Okej, låter som en bra grej. Sista frågan då. Vilka är det som vinner Brännbollsyran 2014? Jag tycker att BK Real ser starka ut. Så jag tippar på dem. $10 was...